Erika Holst, född den 8 april 1979 i Varberg, spelade under närmare 20 aktiva år 327 landskamper för Sverige. Flest av alla inräknat både herr- och damspelare. Erika delar dessutom tredjeplatsen för flest antal gjorda mål i alla landslag. 105 stycken blev det totalt och endast Sven Tumba och Nisse Nilsson har gjort fler. Erika deltog i de olympiska spelen vid fyra tillfällen. I Salt Lake City 2002 blev det brons och i Turin-OS 2006 silver. Idag jobbar den före detta landslagskaptenen på Svenska ishockeyförbundet som utvecklingsansvarig för damishockeyn. Mina damer och herrar, invald i Svensk ishockeys Hall of Fame, Erika Holst.